Att Sverige nu är medlem i NATO är den största förändringen i svensk säkerhets- och försvarspolitik på över 200 år. Det innebär nya förutsättningar och riktlinjer för den civila beredskapen. Och det gäller ju också oss i Sotenäs. Vi är nu en kugge i maskineriet som ska utveckla det svenska samhällets motståndskraft enligt de 7 grundläggande riktlinjerna som NATO har. Det handlar bland annat om att tillhandahålla energi, information, hälso- och sjukvård, transporter och flera andra saker som NATO har listat. Vi jobbar ju redan med det här i Sotenäs såklart, men vi behöver hjälpas åt. I kommunen så har vi redan frivilliga resursgrupper som har bildats för att kunna bistå om det skulle behövas. Det behövs fler, så engagera dig gärna. Du också.